till Liseberg. Här har jag hamnat vid flygen och här sitter jag väldigt, väldigt bra. Har publiken det bra? Ja, ni har det, ja. Kan du väl tänka mig det? Nu, hörni, ska ni få lyssna till något mycket, mycket vackert. Det är nämligen så att Alexander Rybak och Mats Paulsson bestämde sig för att samarbeta tillsammans. En härlig kombo som har blivit väldigt ljuv musik. Lyssna nu ut på detta. Det är alltså, det är Alexander som har skrivit musiken. Mats har skrivit texten. Här kommer Resan till dig. Önskar att du var här tätt in till mig, alldeles in till mig. Håller jag din hand så kan du förstå mig, som jag tror du gjorde då. I en lycklig stund för du for din väg, vad jag saknar dig. Men jag vill gå, gå, gå fram till dig. Var än du är vill jag vara där. Och jag vill vandra om det så blir, att jag ska gå till tidens slut, till tidens slut. Och så håller vi om varandra och myser lite. Kom igen. Ja. Där vid en solnedgång över mörkblå vågor brinner himlen röd som guld. Stilla ensamhet lugnar mina frågor över himlavalvets rymd. Vintergatans ljus leder mig sen till kärnan som är du. Men jag vill gå, gå, gå fram till dig. Var än du är vill jag vara där. Och jag vill vandra om det så blir, att jag ska gå till tidens slut.
är ett fantastiskt publik. Mår ni bra? Jag hör tycker jag, mår ni bra? Jag bara skojar, jag hörde första gången. Vi måste knalla ner här, för här nere så hittar vi det här underbara musikaliska giftermålet. Här hittar vi Mats Pålsson. Ge honom en varm applåd! Berätta, ja, hej Mats. Berätta för mig, det är så roligt. För ni två har liksom hittat varandra. Vad är det som händer? Ja, hur gick det till? Det är helt fantastiskt. En guldsituation. Ja, berätta, hur gick det till? Hur gick det till, Mats? Vi sångare träffar, ja. träffar en världsartist. Och samarbeta med, som är supermusikalisk. Det var nämligen så att du var på YouTube och gjorde den där vindens sängar. Och när jag hörde det här tänkte jag, det här är fantastiskt. Och samma kväll sa min fru så här, jag satt och tittade på den här YouTube. Så här, du kom ner och titta på Eurovision Contest. Nej, sa jag har en trevlig kille, en norsk som står där och spelar fiol. Ja, men det är han som vinner. Så gick det till. Det var så det gick till. Och sen ringde du och ja, för nu har samarbetet blivit. Så nu sitter ni och skriver tillsammans, eller hur? Ja. Nej, Mats skriver. Jag spelar PlayStation. Nej, men ja. Ja, det är fantastiskt. Hur har ni delat upp det? Du skriver musiken. Bara några av. Ja, så på den sången, ja. Och så har vi, men så har vi lagt ett helt album med många av dina klassiker. Och så några nya melodier där jag har skrivit musiken och framdeles Mats sin text. Skriver och ibland min text och blir musik. Och så har vi gjort det här. Det är guld. Vad är det bästa med Mats musikalitet? Det är att han har kärlek för de små tingene som grodor och fåglar och sånt. Det är väldigt väldigt svenskt. Ja. Så du tycker vi svenskar, vi tycker om grodor. Ja, men det är bra, då vet vi vart vi har det, Alexander. Det är väldigt roligt att få höra er nya musik, men vi vill givetvis få höra Mats härliga klassiker också. Kan vi få höra detta tillsammans? Ja, men det är klart. Ja, vad härligt. Och då tycker jag ni kan nästan ta över skorna, alla i publiken. Därför, nu ska det bli Barfotavisan med Mats Pålsson och Alexander Ryback. Sjung med! Det finns så mycket att titta på när sommaren kommer till oss. Grodor som hoppar i bäck och damm och kalvar som nyss kommit loss. Barfota utan strumpor och skor ska jag vandra med dig. Svinnande fart och måsarna skrälla i skyn och hästar knäckar och andra ljud som vi hörs när vi går genom byn. Barfota utan strumpor och skor ska ett rådjur står där i skogens kant. Se oss när vi går förbi. Ja, sommaren har mycket mer att ge. Och din och min fantasi. Barfota, utan strumpor och skor. Ska jag vandra med dig? Ut i sommaren.
gunga på. Hoppas ni hänger på oss, för när ni kommer tillbaka, då är det faktiskt så att det är grand finale. Och den kommer bli så bra, så den vill ni inte missa. Vi ses strax. Träffades. Orsaken var att Alexander sjöng Visa vid vindens ängar. Men då kan vi väl få höra den på riktigt också. Kan vi få det? På riktigt. Nu på riktigt. I verkligheten. Ja, underbart. I ditt program. Vi ger dem en stor applåd! Alexander Ivan Matkåsson och Visa vid vindens ängar. Det går en vind över vindens ängar. Det fladdrar till i en tyllgardin. Och jag ska skriva en sommarvisa med sol och blomdoft i melodin. Jag vill sjunga om Katarina till dräklans flöjter och alsymbol. Men vindens toner blir sommarsång. Jag bara lyssnar i björknens sång. Det går en vind över vindens ängar. Det fladdrar till en tyngdgardin. Och jag ska skriva en sommarvisa med sol och blomdoft i melodin. Fotografi. Med åren blev hon en drömmens saga, en ensam vandrares sympati. Jag ville skriva en liten visa där ögonblick blir till evighet. Men ord blir stumma och toner döda, och visans tanke blir hemlighet. Det går en vind ur vindens sängar. Det fladdrar till i en tyllgardin. Och jag ska skriva en sommarvisa med sol och blomdoft i melodin. Sista akten är det som väntar, och här bakom mig så hittar ni den mest välsjungande publiken i hela Sverige! Och vänder ni på er så kan ni få träffa våran härliga kvintett av artister som vi har haft på besök, nämligen Orup, Loa, Sanna, Mats, Alexander och Lotta, och så Kurt-Erik. Vad händer? Här sitter ni och har det mysigt. Va? Har ni haft trevligt ikväll? Ja, verkligen. Helt underbart. Ja, fantastiskt. Vi vill inte sluta. Ni vill inte, men vi ska inte sluta ännu. Du ska vara kvar och vi ska vara med dig. Ja. Har ni tänkt på vad tråkigt det skulle vara om det inte fanns musik? Ja, om inte du fanns. Nej, men alltså om det inte fanns någon musik alls. Det skulle vara jättetråkigt. Va? Och, jag menar, vi skulle ju inte ha någon jobb. Och så skulle man åka hiss och skulle det vara jättetyst, eller hur? Eller bara, ta en sån här enkel grej. Jag måste visa det. Loa, sen. Ja. Ska vi dansa? Hemskt gärna. Ja. Jag har en liten slänga polio, men det ska väl gå bra ändå, tänker jag. Det fanns ju ingen musik, fattar du väl? Eller hur? Det skulle vara jättetråkigt. Det är foxtrot. Nej, det fanns ingen musik. Jag tänkte så här, vi ska leka lite musik. Jag tänkte få er att sjunga lite grann. Och om vi gör så här.
att jag vill att ni ska sjunga och sjunga så fort som möjligt. Det är lite tävling. Och jag vill att ni ska hitta rätt låtar. Men jag har skrivit om titlarna lite grann. Typ om jag skulle säga så här. Tuggummi läskeblask melodi. Fyra bugg och en Coca-Cola. Tralalalalalala. Så här kan det. Fyra bugg och en Coca-Cola. Doftar sommar med romantik. Ja! Ja, det blir du förvånad. Jag hade fortsätta. Det var inte riktigt. Ja, mycket säger jag. Ja, men då är ni beredda på detta. Jag kan säga att ni ska liksom leta runt omkring er när ni ska hitta rätt låtar. Då tar vi första melodin. Föredrar förföljas av predatorer. Jag blir hellre jagad av vargar. Den satte jag. En poäng till låt. Ja, visst. Det var jättebra. Kan ni den förresten? Jag blir hellre jagad av vargar. Hellre jagad av vargar än älskar av dig. Ja, då tar vi nästa. Den här kan vara svår. Strålande start på dagen. Early one morning. Det är en jullåt, Loa. Early one morning. Nej. Wonderful morning. Jag tittar på dig, Mats, för du borde ta den. Strålande start på dagen. Strålande start på dagen. Twilight night. Morgon, gyllene morgon. Sista natten svunnit hem. Vi går ut att möta frälsaren med fröd. Är det varit klart i hög? Ja, den har faktiskt spelat in. Ja, då tar vi en till. Jag leder fortfarande, eller hur? Det där fick han ingen för, eller hur? Ja, men du, Micke, du tog ju vargar. Ja. Och så Mats tog, nej, jag hjälpte honom. Nej, också. Han tog den inte alls. Då tar vi en. Lyssna nu. Åt ett fjäderfä. Vad sa du nu? Åt ett fjäderfä. Ja. Är det ack som, ack som ett fjunsolett. Gör jag min Chevrolet. Nej. Sanna, kom igen. Är det så? Ja, jag vill. Just det, ja, men okej. När fågeln breder sina vingar, små silverklockor klingar för kärlek och tro. Ja, det är rätt. Ja. Till en fågel, Sannas genomstrott. Jag var lite så här nervös för det där. Nu kommer nästa. Tillåt rocka fett. Det är inte en svensk melodi. Det är inte en svensk melodi. Tillåt rocka fett. Lade svinger lade racken rock. Lade svinger till du ställer all kontroll. Hejo. Lade svinger lade racken rock. Tar vi sista här, eller näst sista. Större orkesterkomposition. Oj. Nej, för mycket kan det. Vilket läge, vilket läge. Symfoni. Ljud alla stjärnorna, den melodi. Symfoni. Tar oss över gränserna. Musik tar oss alla till den enda. För nu har det blivit dags för final. Yes. Spring iväg. Jag kan bara säga, jag hade faktiskt en till dig också, Kud-Erik. Ja. Ska vi se om du kan ta den? Föråldrad kuse. Gammel svarten, kamrat på mina lärren. Gammel svarten, den bästa här i världen. Den var till dig, Kud-Erik. Nu ska vi ta våran final och vi ska starta med mästarnas mästare, nämligen Loa Falkman. Mina damer och herrar, här har ni finalen. Yeah. Olé, olé! När månen står tänd lever varje lägen. Granada. Och svalka ger vind.
Amoren, señor Knackarmo i Granada. Strax öppnas en portia som går väldigt fort i Granada. Ett kort intermezzo på min promenad genom staden som lever i månens ljus. Granada, din skönhet har fångat mig, så därför jag ägnar dig min hyllning min sång. Thank you.
Bob Jett Fylking. Och vi tackar framförallt hela orkestern. Nästa vecka så är vi tillbaka igen. Då ska ni få träffa massa goa gubbar. Och det blir en riktig gubbröra. Vad säger som Thomas de Leva, Ola, Christer Sjögren, Jörgen Mörnbäck. Det kommer bli en tolvpunktkväll. Vi ses då. Ha det bra.